tror det är bra på att skjuta med pilbågen. Nej, gör inte det. Jag vill ta fan. Nej. Jävlar. Ja. Åh, fan vad nice. Oj, oj, oj. Hej då. Ja, nu ska vi upp. Nej, men det här skjuter inte ner från. Ja, börja inte. Fan, vad kina förrän så ska du. Wow. Hit to the head. Fy fan, vad kör i bajsen. Han fick ju smaken. Fan är det? Jag loppar ner, jag fångar dig. Jag fångar dig. Aj, aj. Du har inga skor på dig. Jag lade fan en racebana här för fan. Nej, plocka inte upp dem för fan. Jag tror det är slut. Ni behöver bara kråta så ska ni kasta upp den. Det är nice. Oh jävlar, här kommer en påse. Jag tror det är slut.